Ja, nu sitter jag här tillsammans med Johanna Koljonen som är författare och programledare. Och Johanna, hur väcktes ditt engagemang för klimatet och miljö? Jag har gått humanekologiskt gymnasium i Helsingfors, så att jag antar att jag har varit så lite mer välinformerad än snittet och kanske alltid har följt med lite grann. Det här är ju liksom för jättelänge sedan, på 90-talet, som jag gjorde det. Men sen är det så att jag jobbar som samtalsledare ganska mycket och jobbar mycket med forskare och olika typer av internationella Nobelprisvinnare, den typen av saker. Så jag får träffa ganska mycket makthavare och människor som är i rummet i klimatförhandlingarna, alltså den typen av extremt välinformerade personer. Så jag har liksom fått fuska lite grann, för att antingen så får jag sitta och läsa researchen på jobbet eller sen så får jag sätta mig ner så här med någon som verkligen vet hur det är. Och jag brukar fråga dem hur de har det. Alltså jag brukar fråga de här människorna som verkligen har koll på hur läget ser ut, om de sover på nätterna. Och om man har ett verkligt möte så här, om man har fått kontakt, så säger de nej, de sover inte på nätterna, de är så rädda, de mår så fruktansvärt dåligt. Jag har en väninna som är aktivist. Det finns ju ett sånt område där rättvisa frågor går in i klimatfrågor väldigt mycket. En väninna som jobbar internationellt på det området. Och hon säger att alltid när de nya, hon är amerikan, så det här kommer att låta amerikansk. Hon har en god vän som driver ett buddhistiskt kloster i San Francisco. Och hon säger att alltid när de nya klimatrapporterna kommer, så är hon tvungen att gå och checka in på det här buddhistiska klostret och liksom stirra in i väggen i 4 dagar. Tills hon liksom kan samla sig och komma ut och fortsätta kämpa, för att det är så illa nu. Det är så akut och det är fullständigt sjukt att det inte har liksom slagit igenom vidare. Det är som att vi värjer oss, att vi inte vill veta hur illa läget är. Men de tyngsta experterna säger att det är värre än vi tror. Precis. Jag tänker att vi vet ju, som du säger, att läget är så akut och vetenskapen har sitt tydliga budskap. Men det är som att frågan inte bryter igenom i debatten. Det krävs nya berättelser, det krävs ett nytt sätt att prata om de här frågorna för att förmedla allvaret och samtidigt hoppet om att vi faktiskt kan göra någonting. Hur kan vi prata om de här frågorna? Alltså, om jag bara visste det. En fråga är ju att människor som jag till exempel, som har en offentlig plattform, att vi måste komma ihåg och fortsätta lyfta frågorna, om man ska skriva en krönika eller vad det nu är. Hur många gånger kan man skriva om miljöfrågor innan, och det är ju inte bara klimathotet, det är mer komplicerat än så, innan man blir stoppad av sin redaktör. Och så är det kanske inte jättemånga gånger, för att det är deprimerande. Jag har en gång varit i ett samtal om ett tv-program som jag ville jobba med, som jag ville göra för en tv-kanal i Sverige, och som handlar om apokalypsen. Och det var ändå så här lite så här, man tänkte att kanske vi kan berätta om det här på ett lite så här fredigt sätt, så där, 10 sätt som världen kan gå under vår livstid typ. Och sen när jag var halvvägs inom pitchen, så sa den här chefen, då pratade jag om antibiotikaresistens, och så sa den här chefen: men alltså, du menar att den här informationen handlar om att folks barn kommer att dö, tittarnas barn kanske kommer att dö? Jag bara, så hon sa, men det kan vi inte sända sig i primetime, det kommer inte, ingen vill titta på det, ingen vill ha den informationen. Jag bara, jo, fast jag tror att folk kanske ändå vill ha den informationen. Om alternativet är att inte veta om det, så är det väl fan bättre att veta. Så det finns en stor, jag tror att mediehus, också de goda så att säga, underskattar sin publik fruktansvärt mycket. Och folk är jättesmarta, folk är ju inte alltid så upplysta, eller vad man ska säga, folk har inte så mycket förkunskaper nödvändigtvis, men folk är superintelligenta och intresserade av sin egen överlevnad, så vi har ju möjligheter. Nu är vi i Almedalen och det är mycket som handlar om riksdagsvalet och valet i höst. Och återigen, de här frågorna om klimatet och miljön och har väldigt svårt att bryta igenom i politiken. Och det verkar som att många politiker inte tar de här frågorna på tillräckligt stort allvar och inser det akuta läget. Vad tänker du kring det här efter några dagar i Almedalen? Ja, jag tänker ju exakt detsamma. Det chockerar mig ärligt talat ganska mycket. En sån sak som man har varit lite nyfiken på i år är ju så huruvida FI har en chans att bryta in i riksdagen. Så jag var faktiskt lite extra uppmärksam på dem den här veckan och har läst någon broschyr och hörde deras tal och sådär. Och i broschyren står det faktiskt om deras miljöprogram och deras planer för ett hållbart samhälle. Men i de här 3 brandtalen som de höll på sin fest igår, så tror jag inte att miljö nämndes en enda gång. Och för mig är man inte ett seriöst parti om man inte gör det.
man skulle ju kunna tänka sig att till exempel Miljöpartiet skulle gå ut ganska hårt med så här, den stundande undergången. Eller alltså kanske lite mer så här, säljet inpaketerat. Men det är ju så här akut. Jag tror det finns ett enormt behov. Alltså att vi är väldigt, väldigt många medborgare som vill, som är beredda att göra en del uppoffringar. Men framförallt att titta på sig, det här kanske någonting vi ska åtgärda genom också, att det ska få kosta på skatterna och så vidare. Men det är konstigt, för det känns som att Miljöpartiet kanske har i sin vilja att framstå som regeringsdugliga, vilket jag skulle säga att de ganska uppenbart är, så har man liksom tappat den där folkrörelsekänslan helt. Alltså det som deras rötter en gång var, som kom från människor som mådde så som jag mår nu. Det är som att den kopplingen helt har försvunnit. Men den största plikten ligger ju hos de största partierna. Självklart är det inte bara delar, utan hela alliansblocket ska titta på de här frågorna. För att det är inte alltså, det är allas frågor. De största makthavarna har den största plikten, eller hur? Så det jag skulle säga, det är Socialdemokraterna och Moderaterna framför allt, som de som högst sannolikt kommer att dra flest röster ändå. Så det är ju deras plikt att lyfta den här frågan allra högst. Och det är lite en win-win också, om alla gör det så blir det liksom en icke-fråga. Men om ingen gör det, så är det en sån, så kommer man inte ha ett mandat att göra de åtgärderna som är absolut tvungna att ske inom de närmaste åren. Det är ju den här sommarens berättelse. På forskningssidorna i tidningarna har ju varit att, kommer ni ihåg för 10 år sedan så sa vi att det här behöver lösas om 10 år. Men de 10 åren har gått nu. Det är nu som alla de här politiska besluten ska göras, om inte det ska gå riktigt, riktigt åt helvete. Tack så mycket.